Obligationer är en form av masskuldebrev som staten, företag, kommuner med flera kan ge ut. Det här betyder att staten kan låna pengar genom att ge ut obligationer, och eftersom det här handlar om ett lån så betyder det att de som köper obligationerna får en slags ränta på det här lånen. Räntan i sig brukar vara låg, men som sagt är den oftast högre än den ränta du får om du sparar dina pengar i en bank på ett sparkonto. Också obligationer är en långvarig investering. Du ska räkna med att vänta mellan 5 och 10 år på att få någon vinst. Och också här ska du räkna med att investera minst 1000 euro. När media talar om att hjälpa Grekland och stödja Grekland med pengar, så handlar det egentligen om att köpa grekiska statsobligationer. Eftersom Grekland lånar pengar på det här sättet så betalar förstås Grekland en ränta för dessa lån. Problemet är att räntan på dessa lån påverkas av marknadens förtroende för Grekland. Om marknaden har förtroende för Grekland så kommer räntan på lånen att vara låg. Men om förtroendet för Grekland inte finns eller blir mycket sämre, då kommer räntan att stiga för Greklands del. Och du kan ju göra en tankelek: om Grekland lånat 60 miljarder euro via obligationer och tvingas betala 7% i ränta för dessa lån, så förstår du varför det här leder till en enorm ekonomisk kris för Grekland. EU har hjälpt Grekland genom att köpa upp statsobligationer och på det sättet visa att förtroendet för Grekland finns kvar och att EU kommer att stödja Grekland vid behov. Och det här gör att andra finansiärer, andra som vill satsa pengar, vågar också köpa grekiska statsobligationer.